tänkte ju förstås bjuda på lite låtar från den här. En new CD. Nu kan du bestämma om du vill köpa den eller yeah. Det här finns också hundra spänn. Hur många exemplar du vill köpa? Ja, just det. Då börjar vi så här. Många långa dagar. En del är så trist. Thank you.